Ta godt imot Stellan Skarsgård! Går det fint? Ja, det är lite som Letterman fast om man ser dubbelt liksom. Ja. Du akkurat nu så håller du på med inspelningen av den internationella versionen av Millennium-trilogin. Ja, just det. Till David Finchers version utan. Hur ligger han där då? Hur ligger det an där? Ja, vi ligger bra till. Vi har 8 månader på oss och vi har spelat in i några månader nu och så fortsätter vi Los Angeles efter jul och nyår. Ja. Och där Daniel Craig, är han med där också? Ja. Ja. Det är han. Och Rooney Mara spelar den kvinnliga huvudrollen. Mm. Men nu är du här för att du spelar i Kongen av Bastøy. Och den filmen blev inspelad i Estland. Och det såg väldigt kallt ut. Det var väldigt kallt. Jag vet inte om det var för kylans skull så de valde att spela in den i Estland, men kallt var det. Men jag är ju ganska påpälsad i den där. Ja. Jag spelar alltså bestyraren på Bastøy. Så jag har gått om kläder, men alla de här stackars pojkarna springer omkring i pyjamas i snön där. Så du hade det varmt och gott? Ja, jag hade det varmt och gott och jag såg hur de led. Så. Ja. Men många av dessa gutterna här är ju helt färska som skuespelare. Hur var det att spela mot dem? Ja, det är fantastisk uttagningsprocess han har gjort, Marius. Där. Han har ju sökt upp mycket pojkar som har en problematisk bakgrund och som han har arbetat med på i olika läger innan vi börjar spela in. Och de kan ju givetvis göra någonting som en skådespelare inte kan göra. För man ser ju i ögonen på dem att de har en del erfarenheter som inte en skådespelare från västkanten har kanske. Och det gör att när man spelar mot dem så ställer det väldigt höga krav på en själv som skådespelare. Man kan inte fuska någonting. Nej. Man måste vara lika bra som de här amatörerna. Bastøy ligger utanför Horten och var ju en ungdomsanstalt för gutter. Men det verkar mer som ett fängelse. Vad tänker du om måten de blev behandlade på? Man får ju tänka på att det här var 1915 och man kan då säga att det var förfärliga förhållanden. Men det var ju inte ovanligt på något sätt. Vi hade ju fortfarande dödsstraff i Sverige och spöstraffet var väl inte så långt borta heller. Men tänker man på det idag så är det ju så att vi här i Norden har en liten, just de här senaste 80 åren så har vi fått en ganska civiliserad liten undantagshörn av världen här. Resten av världen så får ju barnen fortfarande stryk och mördas och så vidare. Ja. Vad slags disciplin har du vuxit upp med? Väldigt lite måste jag säga. Hvordan da? Altså, det var fritt? Det var otroligt fritt. Utom att man måste vara i tid. Om jag var 30 sekunder försenad till maten så blev det alldeles tyst och så frågade min far varför? Och det var det kusligaste ögonblicket man kunde tänka sig förstås. Sen var det inte mer. Ja. Nej, men jag fick aldrig stryk. Ja, det är gott. Ja. Du har ju spelat i stora Hollywood-produktioner. Du har varit med Mamma Mia, Pirates of the Caribbean, bara för att nämna något. Hur är det att spela in film i, alltså vara med i en norsk filmproduktion i förhållande till en i Hollywood? Jag har ju gjort några norska filmer. Jag är väl en av de mer kända norska skådespelarna. Ja. Alltså, du är norska. Jag är ju norsk. Det är väldigt gott att veta. Vi syns det är hyggligt att du är norsk. Jo, men det jag gjorde ju då för ett år sedan så gjorde jag 2 norska filmer på raken, så jag fick det avklarat liksom. Ja. Så jag började med en ganska snill man, som ju var en oerhört liten produktion som vi spelade in ute på Alnabru. Mm. Och jämfört med den så var det här en jätteproduktion. Ja. Men samlingen då med Pirates of the Caribbean, är det liksom... Är det lite bättre... Har du lite bättre garderob i Hollywood, för att säga? Det kan man säga. Jag har en större trailer, eller rättare sagt, jag har en trailer. Ja. Och man fryser inte så mycket. Nej. Men det är ju, den stora skillnaden är att de har så himla mycket pengar när de gör film där, så att det kan hålla på hur länge som helst. Mm. Pirates of Caribbean skulle vi göra på 1 år, de 2 filmerna, och det tog 2 år. Mm. Och det har man inte råd med här. Nej. Du har ju 7 barn. Och 3 av sönerna har valt att följa dina fotspår och blivit skuespelare. Vad tänker du om det?
Jag försöker ge dem en lika fri uppfostran som jag fick, så jag lägger mig inte i vad de gör. Nej, de får göra vad de vill, men eftersom de nu har valt det här yrket så är det väldigt skönt att de är så begåvade. Va? Mm. För det var ganska obehagligt för dem om de hade varit obegåvade. För visst, de hade inte funkat så bra, så hade far blivit sint. Ja, nej, jag blev inte sint på dem, men de hade blivit sinta på sig själva. Ja. Den mest kända är ju Alexander Skarsgård, som spelar i en av världens mest populära tv-serier, True Blood. Följer du med på den? Jag ser inte alla avsnitten, men jag har sett ganska många. Men jag följde med på den tidigare serien han gjorde, Generation Kill. Det var en miniserie, så det var bara 6 avsnitt, så det var lätt att följa med. Men den tyckte jag var väldigt bra. Och det var där han spelade soldat i Irak, ikke sant? Mm. Ja. Men Alexander, din son nu, han har ju blivit tenåringsidol. Vad tänker du om det? Jag tror inte det bara är tonåringsidol. Jag har träffat många medelålders kvinnor som gärna skulle hoppa i säng med honom. och det säger de till hans far. Ja, det säger de till hans far. De gör det, de kommer till dig och säger det. Ja, det är väl klart. Ja. Det är bara för att göra mig avundsjuk. Ja. Men har du också upplevt att vara tenåringsidol? Ja, det var när jag var 16 år. Ja. Jag hade bara en tv-kanal i Sverige på den tiden och jag gjorde en tv-serie som heter Bombi Bits, som var en slags svensk Huckleberry Finn-historia. Och då blev det ju som med skrikande flickor och sånt där. Medelåldern kvinnor också? Det gick över. Ja. Når är det går över? Jag vet inte, men jag har hållit mig undan ganska mycket också. Så. Men snackar ni mycket om jobb samman? Diskuterar ni mycket? Nej, det gör vi inte. Alltså, om det är något som kommer upp, men inte så att... Jag tror inte två rörmåkare sitter och pratar om rör vid middagsbordet hela tiden. Liksom. Och det är inte vi heller, utan... Jag frågar honom, har du något jobb? Ja, sen frågar han mig, har du jobb? Ja, bra. Men, liksom, det är väl mest så. Men hvordan, som far, du har inte någon råd? Som fäder plejer att rådge sina söner på en måte. Ja, men det är ju det stora misstaget fäder gör. Ja. Och föräldrar överhuvudtaget. Man ska inte lägga sig i sina barns liv så mycket. Ja. Och du är inte sån som man går på det går på premiärer som någon sån, du håller dig lite. Nej, jag går inte på premiärer om jag inte är tvungen, om det inte är min egen, va? Men jag går ju på deras premiärer, barnens faktiskt. Ja. Det gör jag. Mm. Men premiär, ja. Det är knog dockling går jag det. Nej, bara men det är så att säga, det är bara för att göra PR för filmen man gör det, va? Ja. Det är ju inte särskilt kul att gå på den här röda mattan. Vore det kul så kan man skaffa en röd matta och ha hemma, så kan man gå mycket vad man vill. Vad är det med det som gör dig obekväm, eller? Är det något... Jag har ju hållit på med det här så många år nu, så är obekväm är det inte, men det är ju något syntetiskt över det hela. Jag är ju faktiskt en vanlig människa. Och om folk är så wow, klick, klick, klick och sådär, det blir lite konstigt, lite obalans, så att säga. Så att jag tycker att situationen som sådan är ganska syntetisk och inte särskilt avslappnande. Mm. Det är inte normalt. Nej, det är inte normalt. Men du har en stor familj. Hvordan feirer dere jul? Ja, det förra julen och denna julen ska vi fira på det sommarställe som jag har tillsammans med min före detta fru. Ja, var ligger den? Det ligger ute i skärgården i Stockholm. Ja. Så då alla barn som finns tillgängliga drar vi dit och lite vänner och så firar vi julen. Vad spiser du sånt då? Svensk julmat, det är skinka, det är inlagda sillar, inlagda strömmingar, det är sylta, det är... Strömning? Har du smakt surströmning? Nej, inte surströmning. För det har vi smakt, det är inte bra. Färsk strömning som man lägger in. Ja. Inte sur. Nej, inte sur. Men är du god att laga mat? Ja, tillräckligt god för att lyckas få hem barnen ett par gånger i veckan. Ja. Kongen av Bastøy har premiär 17 december, men du blir med oss vidare sedan.